Jag ska flytta. Vad sa du? Jag ska flytta. Jag har bestämt mig, jag ska flytta. Nej, det kan du inte göra. Du kan inte flytta härifrån. Men det kan jag väl. Men du kan väl inte lämna dina vänner? Nuet och jag, vi är ju här. Ja, men vi kan väl vara vänner ändå. Även om jag flyttar. Ja, det kanske vi kan. Jag känner att ibland måste man göra något modigt. Man måste göra något nytt. Jag ska flytta. Och så tänkte jag, jag tar inte med alla mina saker. Nej, jag ger bort dem. Och så kan jag skaffa nya saker och göra något helt nytt. Men vad ska jag göra med mina gamla grejer då? Ja, går du? Ja, man kan ge bort sina saker. Det var en bra idé. Jag ska skriva ett testamente. Det var någon som vill vara med också. Ja, det är bra. Det betyder att jag ska skriva ett testamente nu. Och skriva vem som ska få alla sakerna. Nej, du kan inte skriva något testamente. Kan jag väl? Nej, men det kan du väl inte göra? Va? Det gör man ju bara när man ska dö. Men du är ju en ängel. Ja. Jag menar, du kan ju inte dö. Jag ska inte dö. Det är det gamla som ska dö. Det gamla. Ja, så att något nytt kan få plats. Nu ska vi se. Det var bra idé. Jag ska ge bort mina saker. Du! Jag har någonting som du kan få. Ja. Du ska få min gamla potta när jag dör. Du ska få min gamla potta när jag dör. För jag kastar ut det gamla och gör plats för allt det nya. Du vill inte ha min potta? Nej, tack. Va? Usch. Det är inget fel på den. Det är blommor på den och sen är den bara använd en enda gång. Ja, men. Nej, så vill inte du ha potta och stryka. Nej, jag tar den. Jag tar den. Ni vet jag. Du. Igår så hade vi sån god kvällsmat. Det var pizza med kebabkött och så var det vitlökssås på och så sån här god sallad. Och jag orkade inte äta hela pizzan. Men då tänkte jag, nu sparar jag lite till imorgon så kan jag ha gått 2 dagar i rad. Men du kan faktiskt få den biten som du vill. Din gamla pizza. Ja, den är jättegod. Nej, tack! Du kan få min gamla middag när jag dör. Nej, men du kan få min gamla Xbox när jag dör. För vi rensar ut det gamla och ger plats för allt det nya. Och du kan få min gamla dator också om du vill. Den är också bra. Den funkar nästan hela tiden. Vill du ha det? Ja, ja. Xbox till döden, datorn till döden. Och ni inget ni skulle kunna tänka ge bort? Det är någon annan som kan tycka om det också. Vad vill du ge bort? Jag vill ge bort allt. Allt! Det var generöst måste jag säga. Att ge det livets gåva. Det låter väl fint att säga så. Men det betyder att det är skönt att ge bort saker faktiskt till varandra. Vad vill du ge bort? Jag vill ge bort mina gamla leksaker. Leksaker. Är det många? Ja. Är de fina? Ja. Eller fungerar de? Ja. Ja, det är fantastiskt. Leksaker står det där. Vad vill du ge bort? Det som jag vill ha. Det du inte har? Det som jag inte vill ha. Det du inte vill ha själv, det ger du bort till någon annan. Känns det skönt? Tänka så? Ja, intressant. Det är bra. Man kan tänka på så många olika sätt. Och du då? Eller glitter. Ja, den tycker jag nog att jag vill sitta på. Grön, passar den mig? Grön klänning med glitter. Och du? Bebisleksaker, behöver du inte dem längre tycker du? Det är bra tänkt, det kan vara någon bebis som behöver dem. Bebisleksaker. Ja men då sjunger vi, kom ihåg ni andra så länge. Okej. Okay. Du kan få mina gamla leksaker när jag dör. Du kan få min gröna klänning med glitter när jag dör. För vi rensar ut i gamla och ger plats för allt det nya. Du kan få mina bebisleksaker när jag dör. Vad säger du? Ja. Ja. Jag säger. Vad vill du ge bort? Vad säger du?
Eller aldrig. Inte Xboxen. Nej, det var lite känsligt. Har du något annat då? Har du någon gamla låda? Va? Pennlåda. Det är bra, för då kan andra få skriva. Herre, det var pennlåda. Jag skulle aldrig... Ja, nu ska vi se vem du har sett. Dina nalla och nalla. Och så någon mer, ja. Dina kläder som inte passar, men de är fina än, så kan någon annan passa dem. Alltså jag måste säga det, det här är väldigt, väldigt bra. Då ska vi se. Du ska få min gamla pennlåda, ja då. Du ska få mig, vad var du med? Kläder, men kärs, jag ser inte vad jag har skrivit. Hallon har jag inte skrivit. Vad sa du för något? Nalle. Okej, okay. Du ska få min gamla pennlåda när jag dör. Du ska få mina gamla nallar när jag dör. Du begränsar ut det gamla och öppnas för allt det nya. Du ska få mina gamla kläder också när jag dör. Det här var ju väldigt bra, tack för den här snacken. Jag känner mig väldigt nöjd. Kan inte ni få i läxa här nu? Läxor är ju så roligt, eller hur? Ja. Så har ni pennlådan, ni kan låna pennorna av varandra. Och så kan ni sitta och skriva ner på papper vad ni skulle kunna tänka er att ge bort. Vad ni tycker om för saker som någon annan kan tycka om. Det kan vara rätt skönt att sitta och tänka så ibland, tycker jag. Men nu har jag tänkt på en annan sak. Jag måste fråga döden en sak.